Så. Nu borde jag väl vara live. Hej. Kör. Kan du checka om jag är live, Affe? Är du live nu? Ja, det. Ja. Mm. Jag fungerar dig. Så såg vi. Vart var det? Vet du vad det var? Det var på den stammen fisken. Inte. Nej. Vad var det med snö? Ja, alltså det var högst. Ja, nej. Vad är det med snö? Det är sjukt. Okej. Hur många dagar? 5. Kanske? Har du varit ute med Erik? Hur länge? Jag vet inte. Jag har varit ute hela dagen. Så... Ja. Du... Så du har ju med mig. Affe, sätt på duos väl? Eller ska vi köra det här? Ja, jag vet inte vad det är. Vi kan testa. Ja, vi kan testa det. Ja, jag ska bara... pissa. Okej. Kom tillbaka så ska vi ta. I'm back, boy. Så. No, no mat! We no mats, what? Oh my god, jag får på. Oh nej. Det är väl vad du vill. Oh nej. Det är väl vad du. Nu är det på oss. Vi drar en... Vi drar snobby. Eller shift minut. Men det borde väl vara hype i chatten på pump liksom. Men ingen är inne. Sad no, yeah. I'm freaking sad no, yeah. Det kommer aldrig in någon på min stream. Alltså aldrig. Sad. Då får man mer Jag hade review. 17 subs igår, vet du. Någon annan subbar så jag har 16. Det är ännu mer sad alltså. Innan var det typ 70 på förra gången. Jag vet, men alltså det är nytt att jag blev avstödde mig på det här med er. Alltså efterfrån. Ja. Fan, det var synd att du var den. Snyggt, jag kommer. Kom bort. Vänta, nu har jag med. Finisher. Vad är den sista då? Jag går åt den här sista. Fan, det här gamemodet var skönt. Vad är det ens i det här? Man får så mycket mats. Jävlar. Det låter typ värre, men ja, nu såg jag det. Ej, Hanna. Ser den. Han är här nere. Jag kommer. På mig. Död.
Snyggt! Han hade vanliga pumper. Jag vet inte hur jag ska ta den. Nej, jag tar bara en om det blir en blå. Blir han knockad eller eliminated? Eliminated. Ser en cozy. Har du någon vet du, shield? Jag har min shield. Okej. Ja, kan jag poppa den eller? Ja, absolut. Nu står det för mig att vet du på vet du såhär att du vet du jag spelar softa på vet du, Fortnite. Aj. Ska jag softa med 2T? Eller ja. bara för att ja. Ja, för skojs skull då. Det stavas inte så egentligen, men man vill ha det lite annorlunda. Du vet Alfons? Ja. Han heter ju Snoffla. Ja. Ska jag se hur han hittar på det? Ja. Han tog sitt namn baklänges. Ser du att jag bytt profilbild nu också? Ja, just ja. Du förresten. Jag vill gå på nu. Man får bara mats av att döda andra. Man får inte mats av att hugga saker. Inte. Jag har sett att hugga flera tusen saker. Oh my god. Och vi måste vara försiktiga med våra mats då alltså. Ja. Fast den går inte för att man får jävligt mycket mats som man har. Ja. Man kommer in i sån här stel bildfight. Man har inget. Jag bara, Jag ska ner och hugga. Så bara, what the fuck? Jag bara, kan du hoppa ner här? Han bara, visst så fick han en rocketskott på en. Har du lite minis eller? Ja, just det. När det kom till mig så drar vi till Tilted. Och så är det dropp på. Oh boy. Se till om jag ska hålla något. Du kan få den om du vill. Ja. Okej, vi vill ha Tilted. Ja, jag ska bara hämta en sak. Jag vill bara hugga det där trädet, men man får det fan inte. Jag har känsla för att hugga ner alla träd här. Man får inget av det. Nu är det bara träd inne på det här, bara för att de vill ha mats. Ja, Man bara, ge mig mats, annars inte tror jag något. Jag vill ner i Bob. Jag är helt ärlig så är det här rätt skönt. Inte några jävla som har 999 av allt som bara bygger sönder. Jag känner. Där. Jag ska spraya ihjäl honom. Ja. Det är inget problem. Det kan hitta en sån här. Han är låg. Okej, han hade början. Du, jag försökte skjuta en bomb på han. Men så vi fastnade i staken här. Ja. Han hade inte heller så mycket mats alltså. Jag har visat allt alltså. Jag har fan piss mycket mats. Det kommer fler tror jag. Ja, det är okej, kyla. Jag ser till honom här. Han är bakom pil tror jag. Ja, pilhuset. Det är så jag i det kommer. Oh shit! Han är ovanför. En rad. Ska bara hula. Jag bygger till dig. Han har något. Okej, jag kommer. Nej, va? Inte så här. De kommer. Jag har den.
my god, de är flera på. I'm pretty sure. Eller hade du minis? Nej. Skit i. Och det kom fler. Ta med huvudet. Den är där under trappan. Jag tar dem. Nice. What? Va? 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 Jag trodde han var sidan. Va? Han sköt seriöst igenom min vägg. LOL. LOL? Du måste se det där igen. Jag tar din videokard, editar, skjuter han, går igenom min vägg igen. Sen drar därifrån. Så. Nej, aha, de gjorde dubbel snipe. What the fuck? Alltså jag hatar de här jävlarna. De gjorde dubbel snipe. Dubbel snipe. What do you mean, boy? What do you mean? What do you freaking mean, liksom? Välkommen till Sweden boys. Jag tänker inte ens ready, jag kom in i matchen. Bra spel, jättebra spel. Älskar det här. 100%. Vet du, i kod vet du vet, kollar sig tillbaka. Testa skjut mig efter. Det missade. Jag bara. Kod launcher Xbox. Och LMG. She said do you love me apart. Vi drar Paradise. Oh my god, jag sa Paradise. Jag råkade trycka på space. Oh my god. Fan hände där? Paradise fan är fan. Du tror att jag är dum, eller hur? Jag satte mot och här borta. Jag hoppar här borta. Inte så jag hoppar där. Och jag är dum alltså. Kolla, jag skulle gå ut från mappen på något jävla vis borta nere vid via på något jävla vis. Och så bara råkar jag stötta till, vet du det, jag hoppknappen. Vet du. Och så får jag sänta landningen. Kolla, jag landar därför. Kolla hur jag landar. Okej, Det är lugnt, jag ångrar mig att jag sa det där. Du behöver inte fånga. Fan! Jag stod seriöst och fara istället för luta. Om du inte hade sagt så där till mig, då skulle jag trott att jag hade så miljoner material. Oh my god! Jag har huggt hela jävla tiden. Det känns så konstigt att du... Oh my god, jag råkar hugget. Det känns så konstigt att jag går förbi allting utan hugga. Nej, tänk att det blir Habri Screams. Alla kommer att wastea materialen så jävla mycket. Oh my god, nej. Det här får inte vara sant. Okej, det bästa är ju till du campar då. Nej, det är inte. Jag får kills. Vill du ha Chuggy Slaps och en mini? Jo. Vänta. Okej, jag kan ta... Jag ropar här ute. Ja, jag har Big Shield också. Så att... Okay. Oh my god, jag hörde.
Vänta, det är lugnt, jag får kyla här. Okej, jag tar upp mina saker igen. Du kan ta chug ashes. Ska Men jag jag har ta... fullt. Nej. Fullt med chug splash. Nej, jag vill inte chug. Nej, alltså fullt vet 3 HP, men jag tror att jag vill ta dem. Aha, jag håller dem. Ja, för du får inga mats. Ja, just det. Jag bara nej, så fortsätter jag vidga. Och du sjög igen här inne. What the freak, kaffe? Vad gör du? Hej! Här, ta dem där. Det var bara en sak. Var det någon Okej. som landar? Nej. Kan ni dra... Ja, okej. Jag drar in den. Ey, tjena Elvin. Jag drar in honom då. Tja. Hallå? Jävlar vilken mick. Vad heter det Mikkel? Vad heter det mix, Micke? Jag vet inte. Den låter så jävla dålig som en ICA-mick. Jag vet inte vad som har hänt med den. Åh jävlar. Vänta lite. Ska jag göra sänka den? Du chug splash här Ja, uppe. gör det lite. Och så jag ska bara dra in min kompis om man vill. Elvin, vill du dra in eller? Ska jag gå på min mick som jag har? Min istället för min stationära. Ja. Okej. Jag är väl snart efter det game för jag är inne i ett arena game. Okej. Jag är snart i World Cup. Okej. Jag taggar den i luften jättemycket. Elvin, se till om vi ska dra in dig. Elvin, vem är Elvin? Jaha, man ska duscha. Det är en av mina kompisar. Vi har inte lite klart här, vad tror du? Heter han Ellis? Elvin. Mm. Jag kan inte backa när jag går. 1+2 followers på Twitch idag. Ska jag dra in dig sen, Elvin? Jag drar in dig sen då. När du kommer tillbaka. Åh, jag stod och högg träd. Det är Elvin med i klanen. Nej, han är fortfarande med på bygget. Vad heter det? Jag pricks. På bygget. Kebab. Jag skojar bara. Han är inte fortfarande med den. Han heter bara så för att han pallar nog inte att byta namn, tror jag. Okej, bollar här uppe. Skynda dig. Ja, jag kommer. Du måste campa med bollar. Eller inte campa, men alltså ha dem. Affe. Hallå, vet ni inte team som heter Proud? Nej, du är säkert med i det. Har du fått en support of winter? Jag vill. Hur? Va? Hur har du fått det? Jag har inte så. Aha. Och varför sa du till mig att jag skulle skriva in en support of creator kod? Ja, pricks e-sport. Jag trodde att du menar såhär. Vi bollar här, alltså folk som är i bollarna. Så jag bara kom så fort jag kunde. Det är några uppe på kullen. Okej, vi kör. Jag har ingen shotgun, men jag får nog vad de har, eller? Gör det. Jag har köpt den. Han har... Jag dödade YouTube Winstar. Bra, fett! Taggad. Bra. Jag har den här nya revolvern. Okej, det är bra. Vi pushar den. Gör det. Ja, Var är min boll? jag vet inte. Vänta! Har du lite shotgunskott? Ja. Jag har 0. Hoppa det med här. Det är en duo här. Ser.
my god, jag var det. Ej. Nej, jag griffar mig. Fan. Ja, för jag har shark flashes och big shields. Och det ligger Jag medkit här poppar nere. en mini. Det ligger, Eller jag poppar en slut. det ligger medkit här nere. De pushar oss. Akta. Bra. Den andra är där. Frågan 16. Han är vit. Ja, jag hörde. Han är ett. Ja, vilket dåligt där. Jag är BP. Har du köksbärs? Det har slut till dig. Vänta, har du en mini? Nej. Okej, det är så. Och sådär. Det räcker exakt. Jag kan behålla mina 2 bigs. Det är en big. Ja, okej. Okej, en big kan jag. Nej, det är viktigt. Du gillar väl komba? Ja, det är lätt alltså. Jäklar vad han... Vad fan är viktigt? Jäklar vad du luktar den här för din. Han har lite... Shark splash. Ja, du kan köra en splash för det. Jag träffade, jag knockade mina med revolver. Jag fick kolla cirkeln och kolla vilken tid. Vi måste ta några... Vad var den här? Jag har inga mest, jag lovar jag inga. Vänta. Okej. Nej. Shit, jag trodde att jag skulle dö. Oh my god. Jag tar min baller här. Lite baller. Ja, det var min. Det låg nere vid lite. Ja, den rullar ner. Varför? Vad gör du? Springer. Du kan ju ta den här cykeln så. Jag vet med att inte slösa nät. Jag har inte mycket. Jag har. Har du mycket? Ja, det har. Hur mycket? Sammanlagt är det nog. Hallå? Ja. Hallå? Ja, Är det bra nu då? Vad sa du? ja, det är bra. Det är Är bra. det bättre nu? Ja, det Gör är det. skitbra. Nice. Oh my god, jag ser bort. Vänta på Mats. Det är någon här med mig. Vi är med också. Kan jag slösa det? Han är vit. Lockar den. Men vad fan, alla har suttit här. Det var 2 stycken som gick in i stormen för att döda mig. Så det är Det är så Och dansade med mig. bullshit. Det är bullshit alltså. Mm. Gissa hur mycket poäng jag behöver för att komma upp i arena. 23. Du var fett nära alltså. 22. Nej, du ska höja. 24. Lite. 25. Nej, lite. 26. Ja. Okej, det var fett nära ändå. Vart är de, Maffe? Där. Eller? Lite dumt. Nej, alltså de är... Jag vet inte, där. Sorry, för jag kan inte gå och ta rekord. Usch. Ja, det gick med så. Fick du ha dem. Kommer dansa på dem när jag dödar dem. Det var väldigt bra. Jag taggar... Kolla här. Jag taggar en så att han har typ 20. Sen kom vi in i stormen. Sen kom hans kompis. Och bara sprayade in på mig. Så får båda dem och bara sprayade på mig. Okej, ni ska säga...
Säg något högt tal som jag ska försöka få några kills. 23. Inte så högt. Okej, 15. Okej, jag ska försöka få 15 kills. Peekaboo! Vad tycker ni om en pumpar-box? Sådär, det är bra. Men det kommer bara vara kvar i ett event. Jag vet. I 13 dagar till. That's little rip. Åh, stormen! Lars. Allting. Bra! Jävlar nära. Sitter så nära. Nej, what the fuck gör jag? Oh my god. Oh my god, jag är så dum i huvudet. Jag vill inte Waste of mats. Åh nej, styrken. What is happening? What is happening? That is happening. Jag går för dig då. What the fuck, låt mig in i cirkeln först. Bara dö i stormen. Låt dem inte få kill. Jag piss på det här spelet alltså. What is happening? Det är bara de som är ryssar och hackar. Riskjävel. Rysk. Samma rap is happening. De tror att de är så bra för att de kommer från Ryssland. Jag tror att det är något eller? Ja, jag vill leva nu. She said, do you love me, Apollo? Jag chillar mot dig i fight. Oh my god. Han ringer mig, jag visste det. Jag visste precis att han skulle ringa mig. I'm sorry. She said, do you love me, Apollo? Åh, så jävla gott. Ska det vara mer då? Nicky. Chilla, vänta, jag fight. Måste du off, Affe? Ja. Okej, hej då, vi ses. Ja. Lycka till. Ja, hej då. Hejdå. Okej, Snicky. Är du också live eller? Nej, det är du inte. Jag ramlar live då. Färdigt. Okej, fan. Kunde du inte hosta ett moving zone? Lycka till. Ja, hej då. Okej, jag går in i sol i alla fall. Jag vet inte ens. Chilla mot dig i fight. Hostar. Vänta, snart ska jag hosta movie. Så vill du vara med då? Ja, om det blir många. Vad sa du? Om det blir många. Okej, men ja, då får du typ säga till några av dina till så här vänner eller något. Att vi ska köra moving zone så. Du kan få hosta moving zone. Chilla mot dig i fight, snälla. Bara jag och en till inne på streamen så.
Kör ett game. Sådär, ja, så jag ska det se ut alltså. Vem är som mig? Exakt ingen. Jag kan rabbla upp en person som är, vet du, som dig ska säga. Som mig? Ja. Mm. Han heter Sneaky med 3 i slutet på Twitch. Ja, vem är det? Nej, jag vet inte. Alltså, jag hittar bara han så randomly. Ja. Borde han lika bra som mig? Nej, Han bättre än mig? nej, Han sämre? nej. Vad är han för någonting då? Han likadan? Vänta, vad gör han? Oh my god, jag ser det. Jag laggade och jag fick han. Jag laggar sönder just nu. Jag måste stänga ner så där. Oh my god, vad jag laggar. Oh my god. Jag laggar piss. Alltså vad är det för anka som rör sig framåt i floden här? Jag vet inte. Fuck upp ner nu då. Stäng den. And yeah, the fucking die, yeah, also, you see, you know, to the super great Jag hade typ, det högsta antal tittare var ju typ 8 för mig idag. Alltså bäst fan raid var det ens när det var inne, eller hur? Alltså de skrev först Kevster och sen Citrus. Ja, du vet, det är jag som är ZC. Det är jag där. CZ. Och jag skapar lite kanske. Fullt det är så. Ser du, jag har bytt profilbild nu. Gillar du den ännu mer nu? Ja, jag gillar mer den här än den som du hade förut. Ja. Kolla, jag skulle kopiera mina Fortnite stats. Men så vet du, skulle jag sätta upp dem. Jävlar, det är här. Och så skulle jag sätta upp dem så fick jag upp den här bilden istället. Den här snubben är så jävla dålig. Kolla nu. Jag flexar. What the fuck? Du är inte big din jävla. Alltså vad? Aj, fan. Han var sämst. Han sparar med revolver. Oh my god, han sparar med revolvers. Kör dubbelrevolver. Vill du hosta lite movies eller är du död? Jag är död. Okay. Det är bara jag när mig jag kör open lobby. Okej. En stor fet lobby. Jag vet att du kommer skapa en stor jävla fet lobby. Det kommer vara så ninja i den. Jag vet att du kommer. Kanske. Men du heter C7 eller Sneaky? Du har väl bytt namn eller? Ja, alltså jag säger som Sneaky. What the fuck är det för fel på något? Vad skickar han till mig nu? Han skickar sina egna. What the fuck? Det var en random person som hittade mig på en random server. Och han håller på att skicka sin YouTube-kanal nu. Och så håller han på att skicka sin Discord. Är någon som vill vara med på Moving? Vi hostar just nu med Sneakar. Jag vet en som kommer skriva ja. Oh shit, what the fuck. Sorry, råkade jag göra något allmänt.
Ja. Jag är bara, vad är jag? Jag är bara Twitch-follower. Kom igen, alla joina nu, alla joina nu. Jag vet att ingen är inne på streamen ändå. Joina nu. Men sluta skriva, för då kommer de tro att det var ett meddelande som skrev långt. Vad sa du? Sluta skriva i chatten, för de kommer tro att det var typ igår. Okej. Ey, Liverpool! Vill du vara med på Moviesen? Jag hostar just nu med King här. Här är Kingen, här är han! Kom igen, alla som är inne i chatten nu. Kom och joina. Har du på public? Ja, alla joina mig. Espia public boys. Eller så addar ni C7 sneaky. Ja, se. Joina fort. Hoppa in så kör vi. Börja lite eller? Ja. Komsi. Vänta, har de seriöst lagt till nu? Bara för att pump är tillbaka. Har de lagt till pump eller? Vilken är den här? 4, 5 på. Det här. Jag vet inte vilken moves den här i tåbanan. Åh shit. Det var du inne på min stream när de raidade mig. Ja. Jag bara, alltså what the fuck? Alltså vi behöver mer personer, kom igen. Kan de bara joina? Det går bra med 3 i alla fall ändå, eller? Inte bara så. 3-4 pers. Jag gick offline. Easy kill. Nu ska jag... Alltså jag måste köra arenan, för annars får jag inte joina mitt team som jag vill joina. Jag måste vara champions tills imorgon. Vad? Hur kunde du race mig sådär mycket? Jag pikade inte ens. Alltså så wow. Nu skjuter du ingen mer alltså. Aj. Låt mig. Skjuta dig. Rätt i huvudet. Huvudet lite liksom. Kolla inte här då. Kaj. Nu ska jag try harda på det alltså. Bra kraft här. Wow, du spammar ju mig bara. Va? Jag skirt. Alltså när nu får jag nog på det, så nu skjuter jag bara dig. Bra försvar. Fan, aj.
Aj som fan. Nej. Hallå? Va? Yeah boy! Lite på det så. Hallå? Det där satt riktigt hårt. Rätt upp lite på dig. Jag fick ändå kill henne. Okej, om du inte vill att spamma. Jag ska spamma dig med bo istället. Jag ska spamma en som innan. Så att du skulle spamma mig, jag spamma dig. Ah! Fan dig. Jag såg det där, oh my god. Då fall den känns så. Okej, han vill inte bli indragen. Okej. Kör. Du tror du är en arab. Du bajsar i badkaret. Jag ska försöka träffa dig bara med 2 rocketskott. Skar! Hur kan du ha så där mycket stretch? Ja. Bra så. Gillar du det? Ja, du är fett stretchat. Det är fett nice också. Ja, du Aimen är blir RPG mycket också. bättre. Jag stream-snipar dig. Fan, jag tänkte precis säga du streamsnipar mig. Du sa det åt mig. Not today. Not today. Åh nej, jag räddar dig. Där kom du, ja. Känner du Billys pannpizza? Billys pannpizza här. Och jag älskar dem faktiskt, jättebra. Nice. Rätt litet. Fan dig. Din lilla snorunge. Billys pannpizza. Elvin, vill du bli indragen, Elvin? Elvin, ska du bli indragen till... Elvin, hallå? Prata med... Så, hallå? Hallå? Hör du mig? Ja. Hallå? Ej. Så det hände något med min jävla mick. Jag hör det sämre nu på något jävla vis. Gör du? Eller ja, lite. Jag vet, jag tänker köpa en snowball, tror jag. Vem är det nu som har gjort något? Det är släng. Eller sätt. Ja, det är jag. Det är sättning. Hejdå! Nej, jag trodde att du var... Hejdå! Va? Nej, okej.
vågar skjuta genom väggar. Står och dansar tänkte eld. Va? Jag träffade honom. Oh my god. Vänta, det känns nice. Det är en av mina... Där är en av mina gamla, jättegamla mods. Han är jättesnäll. Fan, jag såg så då livar han. Vem try hardens på creative? De bara creative warrior. Shit, jag sitter fast. Jag kan inte träffa honom alltså. Eller gjorde ni inte det? Shit. Oh my god. Han har healat. Fast jag är typ 1 HP. Healar du också? Ja, jag healar. Clean shot. Got no shit. Okej, det där var så det cringe alltså. Japp. Jag skriver bara hej. Sedan jag svarar. Jag känner mig så kränkt om ingen svarar nu. Ja! Tack! Vänta. Så, tack. Han bara, vad fan gör du? Han tror nog seriöst att jag är dum. Han tror att jag är dum. Han tror att jag är dum. Han tror att jag är så jävla dum just nu. Jag vill se vem som vinner av er två. Kusinen eller kusinen. Men får titta ner mig då. Ja, han är jättelåg. Hejdå. Alltså seriöst. Vi skulle ju köra med jag och Seppix. Hejdå. Hejdå Sandy. Ja, du sitter där och har kul du i alla fall. Det är grejen. Jag ska göra det så igen. Undrar vad fan jag tror om mig. Jag så weird. Nej! Jag känner mig så himla dum just nu. Han kallar mig weirdo. Om du skriver något också. Sneaky. Sneaky, vad fan? Vad är det där då? Tack som fan. Tack som fan, Lisa Smiley. Ja, vad fan ska det betyda? Jag undrar också det. Den där snubben är fett Kom skön, si. Den där snubben är fett skön. Han bara, this is weird.
Alltså chilla lite, du får ju sluta stå och spamma där tack. Snälla sluta. Nej, inte 2 vs 1. Inte 2 kusiner vs 1. Ingen. Men kan du ge det då? Jag får ju snart damp på dig. Hejdå! Alltså, Va? Hejdå! men alltså snälla skjut inte ner mig. Okej, du är fett hård. Alltså, Vad var det där? Jag måste se den där. Nope. Här kommer snart det liva. Vi backar upp. Hallå? Du livar. Vad fan livar du för? jag livar inte. C7 med Sneaky har släppt. Åh hej. Du livar inte. Vem sa det där? Du kanske? Jag vet inte. Jag är så snäll pojke så jag skulle aldrig säga. Tack så jättemycket alltså. Hallå, kan du hjälpa mig hur man fixar det där som du har bredvid på din stream? Ja, jag kan skicka en hel video om du vill. Ja, men säg vad det heter. Noboard. Noboard. Ja. Jag kan till och med länka in den här. Tror jag. Nej. Noboard Twitch. Nej, du ska vet du ska ha in det på. Jag kan skicka en länk. Ja, jag kollar nu. God! Vad gör ni med mitt liv? Det kommer ju... Oh my god. People are trying to help me. Do you know how dangerous she is? Why do they want me? No idea who you're dealing with. Google. Det var jag som hjälpte vet sättning så får det. Ja, den är helt sjuk. 24 timmars stream ska vi ha i sommar. Alltså det måste vara någon dag när Elinor är ledig. Och jag mår bra, för när man är i min ålderschatten, det är jättejobbigt att dygna. När man är det är skitjobbigt. Gå in på Kevster stream Tack för en giftat sub i Julia Snipster. Tack så Okej, varför? What the fuck? och kolla hur många subs han får på en hel Tack så gång. jättemycket. Vad sjuk är du? Då. Julias lille sub. Jag gick in på sättningsstream. Vänta. Eller jag Vänta. gick in på Ja, chilla, jag och måste- jag gick in på vet du, såhär sättningsstream. Och så alltså jag råkade jag skulle typ klicka in på någonting. Så bara såg jag och så hörde jag. Och så gick jag in på Kevsters. Han har sett. Oh my god. Alltså. Han hör inte soundet typ i gamet. En massa på din sub också. Tack som fan alltså. Åh, där ser jag Twitch-sättning. Subs en gammal cash. Alltså det är Nibster, Various, Nox, Gaming Tag och Patven som har gått crazy alltså. Alltså vad händer? Då. Jag ser. Alltså jag tror fan att han når 500 idag så om du ska fortsätta så här. Vem då? Kevster. Tack som fan alltså, vad sjuka ni är alltså. Tack så jättemycket.
Alltså fuck. Tack som fan En till. alltså. Jag startade streamen, jag skulle inte streama för att jag har feber, fått influensa typ. Och Lantis, kolla på min näsa en gång. Kolla på min näsa en gång. Du, Det är rensnäs. Tack som fan Ja, alltså. vänta, jag ringer dig privat. Det är streamen. varför då? Alltså, ni Ja, varför då? alltså. Hallå? Tack så jättemycket. Hallå? Tack så jättemycket, jag är sjuk nu alltså. Vänta, vad händer nu om jag Du är slår så på den här? vänlig. Du Händer är då? så Hallå? vänlig. Vänta, va? Vänta, what the fuck? Okej. Ska du eller jag, eller va? Hallå? Hallå? Vänta, vad ser du nu på min skärm? Ser du mig? Jag ser inget. Jag laddade en fake-kamera så bara fick jag... Men kolla här. Så var ska man klicka? Vadå? Var ska man klicka när man är här? Jag ska kolla, okej. Ja, du ska trycka på där... jag tror att du ska klicka på score code zip. Var ser den? Där, under... Där, ja. Klicka på den. Där laddades. It's loading. Axel. Vad gör Och så tryck där. Please. Okej, ja. What the fuck gör du, människa? Öppna. Men det finns inte så många... Ja, det här Ja, händer då. tryck på den. Och så trycker du på no board. Vad händer om det inte finns så många att gifta? Vad händer nu? Nu då? No board. Så många att gifta? No board. Mm. Igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6 7, 8, 9, 10 Om... Himlar. 14, 15, 16, Och så... Kan jag redigera? 3 Men okej, gå ut därifrån. 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Vänta. Alltså what the fuck? Men att jag kan kolla på Videon. videon. Oh my god! Ja. Okej. Alltså tack alltså, Nox, tack som fan alltså. Kan du stänga av din skärmdelning eller vad du har på? Vad sa du? Alltså, Kan du stänga av det så du avbröt, tack. yeah, what the fuck? Ja det fortsätter, bara kolla här, det bara rullar in subs. Är det någon i Okej, nu säger de att jag ska ha fått någonting här. Ja, det är några som inte, alltså ni Men nej, det har jag inte fått. Nej. Nej. alltså ni är helt sjuka. Och jag kollar på den videon som du länkar så. Vinner du är sub. Alltså. Tack så jättemycket. Jag sa ju det Lantis, kolla på näsan. Kolla på min näsa. Jag har fått solexem. Och så sa Granit till mig, ej, kläm exemet. Och då klämde jag det och då blev jag jätteröd. Nu är du rik, man tjänar inte så mycket pengar på subs. Det är så här communityn som tjänar på det. Tack så jättemycket alla ni, fan vad sjukt. Ej, what the fuck? Vad gör ni nu? Nu kommer Simon Karlsson in. Va? Vänta lite nu. Simon Karlsson, är du ens en... Ej! Simon, hur gammal är du? Hur gammal är du Simon? 21. Du är vuxen alltså. Så du tjänar dina pengar själv. Alltså det är dina pengar, du är inte liten. Allvarligt nu. Om ni är under 18, det här är viktigt, vänta så jag mutar så här. Lyssna nu, om du är under 18 och inte tjänar dina pengar själv, ljug inte om din ålder, ta inte dina föräldrars kort,
donera inte pengar till någon om du inte är vuxen och jobbar själv. Okej? Tack så jättemycket, 500 spänn. Alltså det är helt sjukt. Den här streamen har varit helt sjuk. Tack så fan alltså. Tack så jättemycket alla nu. 2500 spänn i donationer. En ny Patreon-supporter. 120 subs typ. Alltså what the fuck. Vad gör ni med mitt liv? Alltså jag vet inte, jag fattar inte hur man ska göra. Lucky Luke, tack så mycket för att hålla oss välkomna. Ska vi starta det igen? Tryckte. Solexem. Tack så Jag provade den andra här. Kanske noboard, det där som står med noboard. Vad händer? Nej, jag vet inte fan alltså. Okej. Tack så jättemycket. Så nu tror man att jag har fått Fan vad sjukt. någonting här. Gå in på såhär filter. Bra jobbat. Kul att du är... Va? Här. På filter. Alltså, Ja. du kämpar. Och nu trycker du på downloads, alltså nedladdningar typ. Hämtade hämtade före var, eller det står något med F. Hämtade filer. Nej, tryck där, vet du det där, alltså där det står hämtade filer, inte där, alltså på den där andra, på pilen ner typ där. Lite, alltså där. Jag börjar tröttna på din... Nej, alltså sida. Donerat, vill jag höra den. Uppåt. Uppåt. Där. Tryck där. Vänta. Där, noboard. Där står det ju noboard. Det står noboard. Där, vilken av de här? Tryck bara på en. Tryck där. Nej, fan. Dra vet du den där noboarden till vet du det är sån här skärm. Så. Släpp den. Tack, jag vet 500 subs. Tack så jättemycket att vi är uppe i 500 Nu då? igen. Och tryck på den där noboarden där borta. Nej, skoja inte om... Och så trycker du på den där noboard där. Noboard 2. Skoja inte om folks... alltså föräldrars kort alltså. Skoja inte om sånt. Det är allvarliga grejer alltså. Gå ut därifrån. Sjuka med. Alltså du vet... Men där syns jag på din stream. Säger Datti. Nej. Egentligen... Om vi är kompisar... Okej, bra. Om vi är kompisar och här men jag vill ge dig 500 spänn för vi är polare. Egentligen så borde ju inte det gå som en donation, men Skatteverket är ju väldigt... Alltså streaming är ju en gråzon. Så man vill ju inte chansa. Var sitter den här nu då? De kan ju vända det till att... Ja, men det Jag provar gå till... vänder det till deras fördel. Ni som har donerat, får jag muta nu eller? Eller vill ni höra den här låten? Den kommer hålla på hur länge som helst. Får jag muta? Tobbe, Various, Nox, Patven, Nibster. Jag skiter det. Det är bara vi som är kvar här. Jag sover natt. Jag vet inte. Tack så jättemycket. Vilken sjuk stream! Är Granit i chatten? Fan vad sjuk stream. Kom, dra sig Dugos. Är du i chatten? Ja, vänta. Ska bara hitta. Alltså det är den här. Och han går till kit som en polisbil. Sixten 88, tack för din follow. Välkommen till min stream, kul att ha dig här. Hur många tittare har vi? 253. Jag lever också. Nu kan du vara med på subgames. Vad är det på din näsa? Solexem. Och så sa Granit Vik till mig: du, gå in och kläm dina utslag. Kläm dem så blir det mycket bättre. Alright, okej. Idag kan jag köra utan
måste ställa in mig på det och förbereda. Nej, jag fattar alltså. Det är en svår fråga. Och problemet med Skatteverket är att deras sida gäller. Vi kör först en vanlig duo då. 10. Mm. Alltså så. Man kan ju säkert ta det vidare. Och då, I rättegång eller göra en grej till som, alltså, fattar du? Jag gör hellre rätt för mig. För att vi ska försöka skaffa kids snart. Jag ska börja med mitt skolprojekt. Jag ska börja med andra projekt. Jag vill göra rätt för mig. Och jag vill bygga upp ett bra stream, ett bra community och allting. Och då kan man inte hålla på och skattefiffla. Då är det bättre att göra, alltså, stå för rätt saker, visa det som gäller. Gaming tag, tack så mycket. Tack så mycket Tobbe. Oscar 1352, tack som fan. Hej Fassors, det är bra med mig. Jag har ont i min näsa och jag är lite sjuk, men det är okej. Fördelen är så här alltså. Sunt så det är asbra, men jag har ju fått 2500 spänn donationer och jag har fått in 1200 spänn via Patreon. Fördelen med Patreon och donationer är att jag blir inte lika pressad till att jag måste streama varje dag och att jag måste ladda videos varje dag. Det är det som är jobbigt med det jag gör. Man har press på sig. Vi drar det block. Jag är helt slut idag så. Jag ser lama där borta sen. Jag är död. Alltså, jag orkar inte dö igen. Jag kommer till dig, okej? Jag ska hjälpa dig. Jag svär. Alltså, det bor pers på mig. Nu kommer det folk. Sitt ner. Det är en till någonstans här. Det är ett fotbollsskill någonstans. Här nära. Jag knockar honom. Och jag finner inte just upp på skinnet. Jo, jag har byggt upp här. Akka! Han är jättelåg nu. Ordfrågan. Har ni inte på så här säga, du vågar inte, precis. Alltså varför ska de bara skjuta på mig hela tiden? Alltså jag orkar inte. Jag går och pushar dem, eller? Jag har 1 HP. Jag ringer Mats. 60 lite 100 000 och jag känner... Inte jag heller. Oh my god, han kom bakom väggen här. Kommer. Han är så jävla dålig med nacken. Tror jag får honom 1 HP. Det tror inte jag. Men... Inte jag heller. Man kan ju alltid försöka. Oh. Alejandro.
Om det laggar för dig, är det därför du skärmdelar? De kom ändå från ett annat håll. Alltså jag är så trött på folk att de bara dör och dör och dör och dör. Okej, får se nu om du vill fixa det. Jag kan fixa det, tror jag. Alltså det är någon som håller på att köra kross hos mig. För att Men visa inte det här på din stream då. nej då ser jag bara min Fortnite-skärm. Okej, här ser du. Vänta. Det där var Vänta. Så här ser du. Oj, vänta. Här ser du. Okej, ja, jag ser. Och så download där. Tryck på download där. Ja, det har jag gjort. Nej, där. Alltså där. Ja, där. Ja, den. Men där har jag tryckt redan. Okej. Då kommer du här och så scrolla ner. Men jag måste bjuda min mick. Så, ja. Vadå? Ska jag klicka? Okej, jag ska bara kolla upp det, okej? Det går en sekund. Vänta. Och så, Vänta, gå ut därifrån nu, gå ut därifrån. Vars då? Härifrån? Gå till, vet du, den här Windows-plattan, eller, ja. Men lite kan man inte bara spara den här? Nej, det kan man inte. Du måste gå ut därifrån. Härifrån? Och vet du, alltså startsidan. Jag är på startsidan. Nej, alltså startsidan på din dator. Ja, då borde du, okej. Gå in, vet du, på, vet du, sådär, du vet den här fyrkantiga grejen där. Den. Nej, alltså ner. Alltså längst ner i höger hörn, eller vänster hörnet. Där. Windows. Ja, tryck där. Och så trycker du nu på den där filknappen. Vilken? Eller scrolla ner nu på, vet du, där. Inte där, på andra. Ja, där. Scrolla ner. Okej, scrolla ner. Scrolla ner. Mer. Och, vänta, står det Nobo någonstans där? Men okej, gå in på den där filsaken. Vilken? Fil, alltså den där 3 över stäng av knappen. Den. Nej. Ja, den. Och så nu går du in på
Hämta filer. Hämtade filer. Och så scrollar du ner. Och så trycker du på Noboard, vet du det, så här Noboard 1 eller 2 TAR. Snowboard till... Vadå, vilken av dem? På den där som typ av bilder och så på sig. Den. Ja, den. Run. Vänta, vad måste man... Vad gör här? Run Express bara. Run Det Express. var det snart. Det är typ så här ett floater eller något skit. That will additional take around 20 to run. In future you want to manage or remove. Vad är en remover? Jaha, men du vet kontrollpanelen, det är om man tar bort saker från den, då är den typ där i, eller ja. Om man tar bort från den så vad? På den där, vet du, zip-saken, man kan ladda ner saker på den, man kan hacka saker på den, alltså man kan använda skinchanger på den, alltså vissa sådär, man ska ju ladda ner sina filer och sånt ibland på vissa saker, och den där måste man ladda ner lite filer, den har jag också, det står sådär zip, så går man in på den så har jag lite X-Hopper och Snowboard och sånt. Men det kommer tillbaka om en sekund, vänta, BRB. Okej. Vänta. Hallå? Hallå? Hej. Ja, hej. Får jag vara med? Vänta. Hallå, Sneaky? Sneaky, hallå? Hallå, Sneaky? Är du tillbaka snart? Chilla. Ja, okej, bra. Där. Jag vet att jag är live.
Mm. Hallå? Hallå? Jag har länkat. Vad har du länkat? Snowboard. Mm. Sköndela. Vänta. Vänta lite. Jag ska trycka på spara eller kör. Var? Men det kommer upp här då om det bara, vad vill du göra med snowboardsaken? Kör. Mm. Det går inte att läsa in filen. Inte. Får se. Mm. Fan, vänta. Tryck på OK. OK igen. Det där hände för mig också. Vänta tills den här laddar klart. Okej, vänta. Oh, shit. Inga som händer. Vänta, du måste gå in på Free Snowboard OBS där. Ja. Nu på riktigt alltså, nu trycker jag på download. Jag ska fixa det. Download. Ska jag pröva att ta den här? Nej, inte den. Tryck bara på download. Nu går du in på Snowboard Rewrite. Ja, där det står. Tryck på den. Öppna. Kom det på min andra skärm här. Okej. Och så trycker du på högerklicka på snowboard där. Så får vi se vad som händer. Okej, öppna. Kör. Extrahera alla filer. Vad menar du med det? Vad sa du? Vad menar du med extrahera? Extrahera. Vet inte. Men min pappa kommer hem snart. Han kan hjälpa mig. Okej, bra. Jag försökt. Eller om du bara följer efter den där videon så klarar du det, jag svär. Oj, jag vill se dina skins. Oh, hell, what? Oh, and freaking god. Boys, he have much skins. I have money, bro. You're such a beast of this game, bro. Oh my god, you have so much tryhard skins, boy. Kolla den Illuminati. Yep. Illuminati. Får se dina backlinks då. Nej, jag vill se dina pickaxes. Pickaxes. Okej, jag sätter dina backlinks. Okej, dina. Jag vill se dina tryhard pickaxes. Jag ska bara.
You have much pickaxes. Oh boy! Look at this boy. Här då. Du har inte... hur har du floss men inte red... eller vad heter det? Red Knight. Eller ja. Black Knight, jag har Red Knight. Får se. Inte den, alltså Black Knight. Den har jag inte. Okej, men du hade Battle Passet, eller hur? Mm. Du har inte uppe, antar jag. Nej. Kolla här, du ser ju att jag har. Oh, disco-tjejen. Alltså riddarna är OP. Jag älskar den här riddaren. Jag försökte kolla på en av dina streams om du hade så skins så jag kunde få se vilka skins du hade. Men så bara du använde riddarskins hela streamen. Så att du gick aldrig in på din lock och jag bara what the fuck, jag blev helt galen på den här snubben. Jag vill spela med någon. Jag vill spela med... Vem då? Du har många TTV-vänner i alla fall. Och kolla man bara TTV. Vänta, vi gör en Hanna. Ja. Dissad. Så himla dissad du blev. Jag har en vän. Nej. Han är inte riktigt stil. Varför använder du inte mer stretch än bara 440 eller 1044 liksom? Inte. Hallå. Kom nu Våffla, du ska vara med. Kan min kompis vara med? Jag vet inte om jag pallar köra. Ja, men kom nu för fan. Okej då gubbunge. Ska jag stänga av streamen? Ja. Shoutout, det var han som hotade mig att jag skulle stänga av streamen. Vi ses, hej då.